se. Vad kommer din roll att vara under inspelningen? Jag kommer... Jag är fadd. Fadden kallas man. Fast jag är ju fadd också. Och first assistant director kan man också kalla det för. Okej då, det blir lite blodigt här, men jag tänkte i alla fall försöka hålla ett tal, lite så här första dagen och allting. Så att, välkomna allihopa till den här första dagen. Det är jag som är FAD. Och jag tänkte lite på impressionisterna inför den här filmen när jag läste den och så, att det kändes men lite som att det är åt samma håll vi vill åt. Eller att en film kan ju vara som ett konstverk och en tavla. Och att vi är alla penseldrag som... Eller vi som färg... ni kanske ser en grön fond. Men jag ser... Och jag tror att ni också kommer snart se en Monet-tavla. Ja, men okej. Okay. Då tänkte jag passa på att säga hej. Kul att ni hänger på min film. Fuck it. Nej, men det är bara att köra igång. Okej, shop. Briefingen är över. Fast vänta, hörni. Vi måste välja val av facklig representant. Och val av skyddsombud. På den här klubben så finns liksom hela världen som ett faktiskt mikrokosmos. Det är liksom allt från stripper till lyxprostituerade, det är skönhet, det är rånakenhet, liksom det är exponerade kroppar. Liksom. Erotik, det är lust, det är sadism, det är våld, det är fucking tvång. Och sen samtidigt så har vi det där vill jag prata lite grann med. Jag är mitt i en grej här. Så. Nu! Du pratar om fel film. Och du vet vad dealen är. Alltså först ska du få göra den här filmen. Sen var det den andra filmen. Ja, just det. Så du kan ju ta in henne lite grann. Det är inte gymt hur bra hon gör. Ja, absolut. Vad hette hon, barnet? Klara. Ja, just det. Ja, men det... Lite huvudroll. Ja, ja. Nu klarar jag. Så att vi kör, det är lugnt. Då. Och i den här världen då så finns det liksom alla maktstrukturerna och längst fucking ner. Barnet. Och alltså jag brinner så jävla mycket för att barnen ska få samma rätt som oss människor. Men det är så jävla viktigt. Alltså det för vi måste se att barn, de är människor. Alltså det här är ingen hund eller katt eller liksom kanin. Liksom. Det är, vi är människor, fattar du? Alltså, det här är liksom ingen häst eller får eller en gnu. Liksom. Ja. Okej, okay, då tänkte jag fråga dig, Klara. Hur... För det, liksom, det som jag menar mest liksom, det är att vi har ju alla... Alltså, vi är ju alla barn innerst inne, så att vi har alla varit barn. Liksom. Det är det, eller hur? Det är därför... Skriva Anton, det kommer lite klagomål på dig. Teamet gillar inte när man missar val av facklig representant och val av skyddsombud. Inte acceptabelt. Jag försökte säga det, jag hann ju inte för... Du fixar det tills imorgon. Klappa. Slate 7, tagning 4. Set. And action! Men mor... Nu är du tyst, inte ett ord till! Mm.
Cut! Lunch! Hej. Här kommer spöket Laban! Jag har en till. Hello bitches, eat my cock. Ja, men vad fan Albin? Anton. Tallrikarna är ju kalla. Jaha, förlåt. Jag kan ju inte komma med kalla tallrikar. Jesus. Hej. Vad vill du då? Är det okej med maten? Jag tänkte bara fråga om det fanns något annat än ostfond i, eller är det det som finns liksom? Fast du beställde väl det? Ja. Men jag tycker bara det blir liksom lite mycket ost. Förstår jag? Förlåt. Kan du fixa mindre ost? Ja. Herregud. Ja, gå långsamt. Inte så gott, va? Nej. Jag kan fixa något annat till dig. Jag gör det. Nej, men man ska ju alltid äta upp det man får. Jaha. Ja, men alltså, barnen i Gaza, de får inte alltid mat för en hel vecka. Det är ju synd om dem. Om du vill så kan du få önska dig något i simon istället. Får man det? Ja, visst. Tja. Har du tid att snacka lite? Nope. Jo, jag tänkte på det här med Klara. Ska inte hon få käka med de andra skådisarna? Tycker du inte det? Jag tycker ingenting. Det där är inte mitt bord. Okej. Okay. Ja, fast så här skrev han till mig. Hej Anita. Eller, hi Anita. Pratade med skådisarna idag och lovade att de ska slippa vara barnvakt under luncherna. Love, Paul. Klara behöver ingen barnvakt. Nej. Dessutom är hon skådis också. Ja, men nu vill ju Paul ha det så här. Har verkligen de vuxna skådespelarna bett om att slippa Klara? Nej, det behöver de ju inte ha gjort. Det avgörande är ju att Paul vill ha det så här. Det är precis det här filmen handlar om ju. Helt sjukt. Men nu är det så här att vi ska inte mucka med Paul. För han är väldigt bankable. Va? Bankable. Alltså att om jag har Paul med i en produktion så kommer pengarna och finansiärerna av sig själva. Så hela min ekonomi är helt beroende av att jag har honom med. Så även fast du är producent så kan inte du bestämma över honom? Nej. Så lite som möjligt. Slå lite så känns det bättre. Kom igen. En gång till. Ja. Så där. Ja. Och imorgon har vi en ny dag. Fadden. Ja. Seglen måste bort 2 meter. Okej, det fixar jag. Vi ja. Ja. Börja med första. Okej, du kör nu. Första. Bredvid honom då, han innan han kom fram till mig och så sa han till, då sa han till mig så här, att du... Är ni inte på ettan? Jo, du sa ju det. Ja, jättebra ni svarar. Vi behöver hjälp med seglet. Nu. Är det okej om vi sväljer maten först, eller? Ja, fast vi har inte brutit för fika än. Ja, men ta och lugna ner nu, lille Hitler. Sieg heil. Jo, men då så sa han ju till mig innan då. Ja. Vad händer? Vad händer? Nej, vi ska bara flytta seglet så kan vi köra. Är det fadden då? Vad fan har du varit? Vi står helt jävla still. Vajk och Lavan är på väg. Oj.
Jaha, du kör lite multikompetens nu. Vad bra, kan ni hjälpa till? Nej, låt inte oss störa, vi jobbar ju bara med det här. Visst är det spännande med första jobbet? Bike, en flagga och Laban en kino med halvfrost. Absolut. Ha en smaklig spis, hörni. Vi ses sen klockan ett. Tack då. Klara? Ja? Jag har lagat mat till dig. Ja, tack. Du får lunchen. Här kommer en pannkaka från Mars. Tack. Känns det bra så här nu då? Fast alltså kommer det slängas en portion från den andra maten. Nej, jag är jättehungrig så jag kommer käka dubbelt så mycket idag. Då jämnar det ut sig. Ja. Hej! Du, vad schysst du var med Klara förut. Va? Ja, alltså jag såg när du fixade med hennes picknick. Ja, tack. Hur går det för dig då? Bra. Om du vill så, eller jag har tänkt lite, du kan få intervjua mig igen om du vill. Ja, visst. Ja. Vi gör det sen då. Hoho! Hej hörni! Hej! Vad heter det? Om 15 minuter så kör vi igen. Ja. Ah. Ni kommer då? Ja. Superduper! Superduper! Skuttar han iväg. Oj, Tony! The man to meet the hardcore legend. Vi kör om 10 minuter, okej? Okay? Är Paul där inne eller? Mm. Säg det till honom. Hoppla, hoppla. Hallå? Hur är det? Behöver du slå lite? Jag behöver gå någonstans. Du, vi har lite för mycket övertid. Så jag tänkte att du skulle ta och göra en lite mer detaljerad plan över hur dagarna ser ut. Och alltså över precis hur mycket tid som varje scen får ta. Så att Paul vet vad han ska hålla sig till. Okej. Okay. Ja. Det är bara att kämpa på. Ja, en dag i taget. Har inte du åkt den? Nej, Tina skulle göra en sak innan, men snart så... Mm. Vad gör du? Lite snygga tidsplaner. Men när ska du åka hem då? Nej, jag sover här. Det är ju smart. Mm. Vill du ha en? Ja. Snyggt. Ditt gosedjur kan få en också. Det är ett fulmonster. Okej. Jag tror jag måste jobba lite, men vi ses imorgon, Klara. Mm. Vad fan är det här? Tidsplaner. Så att vi ser hur lång varje scen är, så slipper vi ha någon övertid. Okej, vad tentigt. Ja, för att jag har ju lagt en hel bunt i ett trailer. Ja, okej. Men du, en annan sak som funkar jävligt dåligt, det är repen. Jag vill inte ha massa folk omkring mig när jag repar. Okej. Okej? Ja. Så alla ska ut ur studion när jag repar med skådespelarna? Alla utrymme i studion. Okej, hela studion. Alla ska ut. Ja. Och jag säger till när ungen får komma. Klara? Ja. Så hela studion, alla. Oh, du, fadden. Jag och Tony kör sushi då. KB-biffarna är redan bestämda. Häng med lite, fan. Folk ändrar sig. Kom igen. Sushi. Två sushi. Oj! Oh, han är ju ett geni, måste jag säga. Ja, jag tänker nog på det här. Bra gjort, Laban. Här kommer spöket Laban! Åh! Oh. Fan, snyggt. Du är ju kropp, dig. Okej.
Det här lilla filmklippet var inte roligt att titta på. Vad är det för filmklipp? Sushi. Mm. Nu är det så här att vår bakomfilmare har bara visat det här för mig. Gudskelov bara för mig. Vad tror du skulle hända om Paul och Tony fick se det här? Jävligt barnsligt. Låt Anita. Ja, sen så har vi lite nya rutiner kring repetitionerna. Det är så att Paul och skådisarna behöver lugn och ro när de repar. Så från och med nu så ska alla utrymma studion under repetitionerna. Men hur fan har du tänkt att vi ska kunna jobba då? Ja, men så kommer det bli i alla fall. Men hur fan har du tänkt att vi ska kunna jobba då? Hörru, lill Hitler, så jävla fyrkantig behöver du inte vara. Alla måste ut i studion. Vad fan, slappna av, vi håller på med film här. Kom igen. Ja, men... Hej. Det här är jag. Så här ser jag ut. Jag har verkligen försökt att älska er allihopa. Till dig, Paul. Det enda jag ville, det var att ni skulle älska mig tillbaka. Men det är tydligen jävligt svårt där om man tycker att någon ser ut som ett fulmonster uppenbarligen. Ja, det var ungefär det jag ville säga. Håll den här där. Ja, det kan. Håll den. Anton! Nu vill jag jävlar i mig ha reda på vad du håller på med. Förlåt, det där med filmmånset eller? Nej, nu pratar jag om Klara. Att Klara vägrar att filma. Hur fan tänkte du? Vadå, vad är det som har hänt? Vet inte du om det? Har du ingen aning om vad som har hänt? Nej. Jävlar om du ljuger. Jag gör inte det. Ja. Så ligger det till. Och det här gäller som sagt var alla. Men vad fan? Och vi ska göra det varje morgon. Eller hur, Klara? Mm-hmm. Det var så du ville. Ja. Mm. Just det. Och då måste jag ställa frågan här om det är någon här nu som vill hoppa av den här produktionen. Nej, vad bra. Tycker jag vi börjar med Bike Andersson. Du läser från Klaras lapp. Håller i den här, så. Och så vänder du mot Paul som står närmast här. Det är jättebra. Jag lovar att vara snäll mot dig idag, för du är lika mycket värd som jag.
Ja, så var den där lilla slutklämmen också. Förlåt. Du är modig nu. Paul. Jag lovar att vara snäll mot dig idag för att du är lika mycket värd som jag. Det känns inte alls. Alltså jag förstår, jag fattar inte. Jag kan texten. Tack. Man lägger inte ut det här på YouTube och sen. Oj. För vad så? Jag lovar. Okej, jag får. Jag lovar att vara snäll mot dig idag eftersom du är lika mycket värd som. Ja. Ett, två, tre. Jag lovar att vara snäll idag. Idag. Är det jag som inte kan tänka? Jag lovar att vara snäll mot dig idag. Därför att du är lika mycket värd som jag. Jag lovar att vara snäll mot dig idag så för att jag är lika mycket värd som jag. Så. Jag lovar att vara snäll idag mot dig. För du är lika mycket värd som jag.